Det mye der var funnet 20. november. Vidt av portalen er støtt av kommunstorsfondet. Og vi kan ha vi potler inn til på. Potl, jeg atler jeg spørger deg om et oppskott som du heier om å lakke skatteprosent. Ja. Hva atler du vi tog i? Alltså upprunaliga så hade vi valt att göra några omrädfäsningar om ont till det som Arlund och Vilde. Vid yngst och upprunaliga hacka intygnare sen då få ta utstånd av skulderna som kommunen har och han innan tredje intygna. Och så hade vi, bortsett tog jag hade gjort några, hade vi också grejer tunna omrädfäsningar. Vi malt med landa till att föra projektera en nödjan badnagar. Att göra spelplats till bötterna och att nu att göra att köpa ett ungdomstillhåll till ett bättre tillbott till våra unga som är från 20 år upprätt. Vi som i allt hade vi den i 8 brödningar uppskott som vi hade vunnit finns ju undertag för ångerna damer. Men så hade vi gjort ett sista uppskott som bara skulle i allt kvast om vissen hinner inte vunnit fram. Och det här var om att lacka skatten till borgarna och sånt. Vi vet att här Samsung som vi där big skola så har vi haft ett onaturligt högt skattetryck till att kommunen den nästa jalt gällde skolan kontant och att land var att låta tyna att hvis man inte skulle hålla av fram vid utbyggning så skulle man röna lacka skattetryck rätt så det var det som skulle som så. Kommunen fortsätter att spela. Ja. Men du att kommunen är bra till att lacka skattaprosentet? Nej, det var inte det som vi är yngst då. Vi är yngst då att det kostar om det är 600 000 till kommunen i intäkter att lacka skatten. Men här vi så är kommunen ut mot 200 000 kronor utstandande till skuldaren. Så det var på grund av de här pengarna som vi ville ha in för att få en kjörsnäga till när det här ska säljas av de unga och bara